Nu är det dags för första steg i salsa som heter basic. I salsa basic så kommer du att ta 6 steg i 8 taktslag. Du tar ett steg på 1, 2, 3, ingenting på 4, 5, 6, 7, ingenting på 8. Vi kommer att vända om så att du kan härma vad jag och Cecilia gör. Kom ihåg att vi gör samma sak så utgångspunkt för förare och följare är precis samma rörelsen. Vi övar själv utan musik, sen övar vi med musik, solo, sen övar vi som par utan musik och sen sist, målet, vi övar som par och med musiken. När vi vänder om, vi börjar med vår vänster fot och det där är klockan 12 på en klocka, det där är klockan 6. Just nu så står vi i navet. Med vår vänster fot så tar vi ett steg mot klockan 12. Med vår höger fot så kliver vi tillbaks in i navet. Vi samlar vänster fot in till höger och skiftar tyngden. Med vår höger fot så kliver vi bakåt mot klockan 6. Vi sätter vänster fot tillbaks in i navet. Vi samlar höger fot in till vänster och skiftar tyngden. Det där är vår basic. Vi har steg 1, steg 2, steg 3, paus 4, steg 5, steg 6, steg 7, paus 8. Öva detta med musiken. Träna upp dig själv. När vi kommer till att göra det som par, vi står mitt emot varandra. Nu, vi kan hålla varandra på flera olika sätt. Yes, vi börjar med stängd fattning. Den här handen är ungefär i följarens ögonhöjd mellan kropparna. Förarens högra arm är under följarens skulderblad. Och min vänstra hand placerar jag ovanpå här, innanför eller bakom. Så tre alternativ. Och mitt emot varandra med parallella axlar. Föraren börjar nu framåt med vänster och följaren bakåt med höger. Samma steg. Och 1, 2, 3, paus 4, 5, 6, 7, paus 8. En gång till. Och 1, 2, 3, paus, 5, 6, 7, paus. Så ser det ut tillsammans. Man kan göra det här i andra handfattningar också. Man kan ha i dubbel handfattning, i vänster i höger eller solo. Varsågod. Test up.